förmiddag. Ja, jag har fått den stora ära att berätta lite mer om hälsa och sjukdom. Och det är ju så underbart att vi i studiecirkeln också läser om detta ämne som man kan ställa frågor. För det är ju en mängd detaljer som härleds till detta ämne. Och generellt om Martinus verk så finns det så många detaljer. För att kunna hänga dem rätt och förstå dem rätt så kan det ibland vara ett överblick faktiskt. När jag ska hålla föredrag så tar jag ibland in en brosyr. Därför då finns en jättekort överblick över ett symbol. Och på så vis så kan man liksom, vad ska man säga, komma ihåg trädet för alla dessa detaljer. Det är som löv på trädet där och man kan få det rätt. Så det skulle jag också rekommendera när man hör ett sådant föredrag här. Det är ju många detaljer, men det viktiga är ju principerna. De här principerna, om man får dem rätt, så går man inte vilsen. Så kan man placera alla de här sakerna rätt och så hamnar de i rätt kartotek här uppe i huvudet. Och på så vis så finns några principer man kan styra efter. Och detta aspekt, det är, om jag igen tar min början i det helt stora som vi har hört Klaus berätta om inom utvecklingen. Dens nödvändighet, kontrasterna, övergången från ett moralprincip till det nästa. Det dödande, själviskhetens moralprincip. Alltså djuren, det är ju inte så de dödar för nöjes skull men för att överleva. Och det livgivande, där vi alltså bara mår bra genom att ge liv till varandra. Den dödande princip som vi ser kulminera, de här gladiatorerna, det dog ju hundratusentals människor där. Det är det forskare som har visat att det, alltså det blev till nöje att döda människor dagligen. Så på samma vis som vi idag på tv ser ju så där, det ska helst dö några människor för att man kan ha lite kul på kvällen. Det är så långt vi har kommit. Vi har inte lämnat, men framtiden som religionerna ska lära oss om och peka mot. Det pekar och berättar om ett nytt princip. Du ska älska Herren din Gud av all ditt hjärta, av all din själ, av all ditt förstånd. Detta är det yppaste och förnämsta budet. Därnäst kommer ett som är detta likt. Du ska älska din nästa som, så som dig själv. Det är alltså det nya princip som det tar flera tusen år. Först genom lagar och regler. För att vi överhuvudtaget börjar ta det till oss i hjärtat. Jag har skrivit här nere. Därför att jag kommer ihåg det själva. Att det är faktiskt skillnad hur man översätter detta så. I den sista översättningen så har de gjort detta att de här är liksom samma till att de liksom gör det är ett bud av samma slag. Och det faller ju hela förklaringen bort. Martinus förklarar ju att det är likt. Det är samma. Det älskar Gud och älskar sin nästa. Men det är alltså det som tredje testamentets uppgift. Vi förklarar det livgivande principet i alla dess detaljer. Och det är också det som är Martinus syfte med alla dessa detaljer så att säga. Det är ju praktiken. Det är inte en teoretisk kunskap. Då får man inte näring och blir inte så stimulerad. Men om man applicerar dem på sin verklighet, sin dag, sitt dagliga liv. Så kommer det ge näring och livskraft. Då börjar det alltså pippla och strömma. Det kommer vara bevis här och nu. Så jag nämnde det här med att Martinus, han liksom stannade upp i sin, han skrev på livets bok. Och så fick han frågor, för han fick ju säga sanningen om födan. Men folk kunde inte helt förstå det. Och då fick han ta en liten paus där han använde makrokosmos, analysen av makrokosmos, till att förklara vad det är som äger rum i matsmältningsprocessen. Och det är lite därför, alltså det har ju kärlekssyfte, alla de här analyserna. Av makrokosmos. Det är för att visa ett viktigt aspekt av kärleks
principen. Därför gör han den ideella föden av bisättning. Och det krävde lite mer, för vi kan ju lätt se om vi dödar ett människa i mellankosmos. Det är där vi befinner oss här, djur, människor, växter. Men det är lite svårare att förstå de konsekvenser som det har i kroppen. Vi kan inte se om det dör 1000 celler här eller där. Det ska vara 1 miljon kanske innan vi... Jag hittade den här. Jag vet inte om Kristus har menat den här. Men det är ju ingen tvekan om att man varit medveten. Alltså. Min faders hus har många våningar. Och det är ju det som är den, man kan säga, kärleksprincipen blir nu total, ska leda till hela sanningen. Och det är alltså kärlek till allt. En kropp, dess organ, dess mikrovåelse och så vidare. Och så kommer vi så in på det som Martinus alltså så och fick använda lite tid på att förklara. Han säger, ja, ett människa ser faktiskt ut så här. I ett annat perspektiv. Så inte helt så där såklart, men ungefär att de olika delar i en kropp är präglade av olika grundenergier som han förklarar. Atomer med elektroner, men med ett jättetomrum emellan sig, så som vi kan se uppe på himlen. Så plötsligt blir det väldigt intressant, va, att stå där och se en stjärnklar natt och vad det egentligen som händer och när rör armen sig. Men det tar väldigt lång tid för armen att röra sig där uppe ifall att vi vet ju inte vad det är för varelse vi ser och vilket perspektiv. Vi kanske ser delar av organ och så vidare. Det är alltså så påstår han det ser ut inne i kroppen. Det vet ju vetenskapen att om vi går ner i kroppen så hamnar vi på partiklar och tomrum. Det är jättedistans emellan de här atomerna och elektronerna. Precis som vi ser ut i världsrummet. Det här tomrummet som är fyllt med andekraft som alltså reglerar detta. Den här ande finns överallt. Det är den som alltså håller de här systemen på plats. Alltså varför försvinner inte mina atomer? Varför åker de inte bort? Och varför blandas de inte med varann? Det är styrt, men det är automatfunktioner från tidigare som alltså håller allt detta i sin ordning. Vi är alltså en andlig varelse med en fysisk livsupplevelse just nu. Från vår andliga del, om jag nu säger den här, det är den ju inte, för det andliga det är överallt. Men då är det alltså den där andliga hjärnan som via radio transmitteras här in i min fysiska hjärna. Och därigenom via kabel ut till nerven. Alltså om nu jag skär av i kabel, då känner jag ingenting här. Jag kan inte röra på den. Det är precis som en vanlig maskin. Det är elektriska sladdar här och där av olika sort. Och de här kemiska hormonprocesserna, det är ju också sån en sorts. Det är bara sådana system, kommunikationssystem. Man har ju väldigt fokuserat på de här kommunikationssystem i kroppen. Men det är inte det som är viktigt. Det viktiga är ju vad som skickas ut och varför och hur det skickas ut. Man mäter, man kan mäta, ah, nu är det några hormoner på väg. Och så vidare och så vidare. Ja, så kroppen, den är fysisk kropp där vi väldigt påtagligt upplever livet just nu. Den är alltså bara ett redskap. Det är under fjärrkontroll från det andliga sida. Och då är det Martinus säger, ju längre ner vi går i den här mikrokosmos vi såg. Det är där symbolen med mikrokosmos. Där blir det vi tänker här till fysisk där nere. Men hur går detta till? Ja, säger Martinus. Våra tankar, det har till uppgift att uppladda atomerna. De är en slags batterier. De ska laddas upp för de ska hålla liv i systemen. De ska hålla liv i alla de små elektronerna som är med om att bilda den materie vi består av. Och då nämner han ju konkret både hjärn, de här nervmaterier, lungmaterier, blodmaterier, muskelmaterier. Det är alltså tankarna som hela tiden upprätthåller detta automatiska talanger för de här olika organen. Funktioner och här och nu vad vi tänker med vår välja att tänka och göra med vår vilja. Han beskriver som exempel här, nu håller jag mig till det han själv har skrivit, för Martinus, det är ju som en sorts princip
bok. Han skriver inte alla dessa detaljer, alla dessa aspekter. Har man förstått de här principer så kan man göra det själv. Det är därför det är viktigt att förstå principerna. Men han nämner ju några saker. Han nämner intelligensen håller till det i hjärn- och nervregionen. Det är en del av nervivideo från den förlängda ryggmärgen hela vägen ner där till sakrum. Och att känslan fyller ut tomrum mellan tomma i blod och hjärta. Och, alltså blodet är ju också runt i systemet. Och tyngden tomrum i din magregion. Det är så det ska vara. Vi har en helvete, en domedagszon här i matsmältningssystemet. Det är en väldigt stor orsak till alla sjukdomar. Det är det som äger runt här. Det är därför vi bär runt på det dödande principen i oss. Och alltså några här, det kan liksom bli för mycket där. Och de här två symbolerna där visar han väldigt, det är som ett han överblickande bara visar där det är allt på rätt plats. Och här ser vi den grön färg, intelligensenergin ute i muskelsystemet. Och allvarligt taget, det är så många människor som tror att kroppen inte... Det var en engelsk professor som för sig fram på internet och väldigt vettig, kunnig, där han undervisar i pedagogik och den kommande pedagogik och så vidare. Men samtidigt så alltså när man ska berätta om kroppen och kroppens funktion, det är att bära runt på huvudet typ. Alltså. Och det kan, men tänk om kroppen är levande. Tänk om kroppen består av ett universum med miljardtals levande varelser som upplever. Och samtidigt är sinnesorgan redskap för vår tillgång och balans mellan de här olika tankar. Då hade ju väldiga konsekvenser om man liksom bara blockerar för allt det där. Det är bara redskap för vad jag ska göra. Men det finns en tillgång. Det finns ut och det finns in. Så det finns... Det kan jag bara säga, därför det har jag upplevt, därför att i mitt privata liv har jag jobbat mycket med kroppen. Kroppen är en tillgång till fantastiskt mirakulösa upplevelser av salighet. Alltså, så genom att försöka komma i balans med kroppen, då får man tillgång till ett paradis. Martinus beskriver ju många människor som dricka alkohol och ta droger, det är den här polförvandlingen. De gör dem extra känsliga och då blir det, livet blir påfrestat och så vidare. Och man besöker sig till paradiset. Det finns, det har vi med oss. Och det kan man alltså närma sig, gå ut i naturen och långsamt genom den yttre natur få bättre kontakt med den inre natur och så vidare och så vidare. Jag bara säger det, att det är många aspekter. Och Martinus, han liknar dessa med små stater eller nationer, de här olika organer och deras celler inom dessa. När dessa organ fungerar så är det därför det mellan dessa små rikets invånare har uppstått ett totalt humanistiskt gemenskap eller verkligt broderskap. Lagen för nästa kärleken har här för längst blivit vaken dagsmedveten. Allt på rätt plats till rätt tid. Det är en praktisk självklarhet att alla tjänar alla. Det är alltså lagen för livet. Och orsaken överallt där det inte fungerar, det är när alla inte tjänar alla. Det är när det ena organet bestämmer över de andra. Och tar all blod och näring. Så de andra inte. Och vi vet om det är cancer, svulst och så vidare. Det ska vara alla. Då blir det konflikt. Och det är det Martinus också beskriver. Att de här atomer, kärnorna och deras elektroner, det blir alltså atomerna när vi blir upphetsade, arga, skulle jag säga. Då blir de här övermagnetiserade, vilket i sin tur gör att elektronerna där, de liksom kastas ut sina banor, de kolliderar med varann eller kastas ut i helt andra atomsystem. Elektronerna hamnar alltså helt där de inte ska vara, som... Ja, de kommer i exemplen, de kommer i nästa. De pressas ut i sin naturliga bana. Så det finns liksom en väldigt hård, fin balans. Det är elektrisk princip och då är de på rätt plats. När det blir för mycket
så blir det krockar de med varann. Och Martinus säger att i mikrokosmos så upplevs alltså de här explosionerna. Det är realistisk verklighet när vi blir arga. Det är tusentals explosioner och miljontals troligen. Ja, och vi kan ju tänka oss hur om det äger rum här i hjärtsystemet. Då transporteras detta ju via blodet till hela kroppen. Och det kan alltså förgifta i sin tur hela medvetenheten. Så det är det, när vi ser en sjukdom, då är det kört. För då har det för länge sedan blivit förgiftat innan dess. Här nämner Martin, det plockar jag ur här några ställen han är konkret. Att känslan, den tar sig liksom in i tyngdzonen. Jag upplever sådana människor, det är känslan man rör vid kroppen. Psykotiska människor, alltså känslan liksom, det är överkänslor överallt. De ska ha integritet, de behöver verkligen så. Eller i matsmältningen, martyrium, det stannar upp. För det ska vara de här processer som tar död på den skalet av det som är det levande i näringen. Det som går levande in i vår kropp. Så om känslan är för, den är ju liksom hålla ihop detta så stannar det upp och folk får matproblem. Tyngden tas upp i lung- och hjärtområdet, liksom man får hjärtproblem, lungproblem, ja, men ilska och liknande. Intuitiva upplevelser, där man alltså skapar dem på konstig vis, droger, eller man mediterar dem fram på konstig vis utan vägledning av insatta, de här som knappt finns längre, de här äkta andliga mästrar där från östern och så vidare. Då kan alltså känslolivet störs. Och han beskriver att det kommer tyngd in i intuitionsområdet. Vi tänker de som tränar sig upp, de har kommit ut i att det ska vara farligt och hässigt om de har sexuella aktiviteter. Då ska det liksom vara lite hot och mål och drap. Och då blandar man alltså in en energi där i det här kärleksområdet som också skapar saker. Och så vidare och så vidare. Eller jag kommer ihåg in, han berättade, han onanerade typ 20 gånger per dag. Alltså, det var blivit det enda livsändamålet för det här människan. Det blir, med hjärnan så blir det också, då flyttar man runt på de här energier typ alltså. Här beskriver Martinus också igen väldigt enkelt. Och polarna här som är verkligen orsaken till att vi kommer ur. Det fanns ju en reglering, den gamla världsimpuls och äktenskapen reglerade. Det fanns vissa gränser för urspårning. Men den här polförvandlingen, det är alltså den som gör att vi blir tvungna nu att ta saken. Vad vi tar in, det är ju inte bara maten. De här två principerna tänkte här, det är ju också tankarna jag nämnde igår. Gandhi som alltså överlevde brunpesten på nära håll. Men vi tar ju in allt hela livet. Motion, sömn, luft, ljus, hygien och så vidare och så vidare. Det är ju ingen gräns för de detaljer vi blir påverkade av. När man går ut i skogen och blommorna bredvid. Alltså, det påverkar oss, säger Martinus. Sommarens, det är sådana små mikropartiklar. När vi en fin duft och sådär. Det spelar väldigt stor roll. Så man kan tänka sig det motsatta. Om man befinner sig bredvid en stark strålning som liksom förstör allt i ens närhet. Och det finns en film här så jag, som man någon gång kan se. Eller man kan hitta boken som Message from Water. Det är en japan. Jag tror det är också mycket lite, ja. Men teorin, man ser alltså hur tankar påverkar mikrostrukturerna otroligt påtagligt. För han gjorde det så frös han ner det. Och så kom man ta foto av de här kristallinska strukturerna och se. Det var väldigt olika om de var blivit utsatt för natur, för hälsosam, för kärlekstankar, för Mozart. Eller för tyngd musik och så vidare. Så tankar kan alltså verka direkt här och nu och på kroppen. Ja,
Martinus är tuff vad maten angår, vi vet här. Jag tänkte, han är verkligen rak och vass, men jag vet inte. Mm. Det är en varning. Och det är ju bra att han varnar oss, och vi har ju fått andra varningar. Och redan i början av Gamla testamentet, då presenteras ju hela skapelsens riktningen. Låt oss skapa en människa i vår bild, till livgivande, kärleksfulla människa. Och då presenteras också vad vi ska äta. De här frukter och... Det är det livgivande princip som presenteras från början på samma vis som Moses. Det är samma, du ska inte döda i Moselagen. Enkelt. Och sen så dödar man hur mycket som helst. Sen finns det två aspekter av födan nu. För det är alltså både de här människor och djur och allt de vi omgås här och nu vi ska älska. Men det finns alltså även de här levande varelserna inuti födan när vi tar in den. Så därför alla dessa analys. Annars var det ju enkelt. Man kan ju lätt se om man dödar djuret eller smäcker det. Här, den här princip känner ni att ett människa, ett djurmänniska, det är liksom relaterat till de här tre. Den rent animaliska matsmältningsprocess. Där vi ser de här orange, det är ju alltid det är djurets princip här. Det är våldsamt. Det krävs verkligen någonting att bryta ner. Alltså videolejon, de har ju de här, vad heter det, urikase. De har alltså enzymer som vi inte har. Det är därför om vi äter rått kött och sådär. Vi har inte de enzymer som behövs för detta. Det är ju till exempel därför det är många som påstår. Jag är inte expert i det, men de påstår att vissa former av gikt och sådär. Alltså är orsaken av dessa. Det bildas och samlas. Därför att vi inte har de här enzymer längre. Och vi befinner oss här i den här mellanfas där vi liksom äter blandningsföda. Frukt och grönt och mjölk som i början rekommenderar. Mjölk och ost därför att där är ingen dödsprocess. De här levande varelser som beliver oss, de kan gå rakt in i kroppen av mjölk och liknande. Men som Olsjö sa en dag, alltså troligen, om Martinus hade lite idag, hade bevittnat hur de hanterade djur idag, så hade han kanske inte, kanske formulerat sig på ett annat sätt. Ja, det är ju otroligt hur de håller till. Här den kommande födan, det är en rent livgivande näring, då är vi liksom kommer över den mänskliga föda, alltså luft och fruktnäring. Så den dräpande principen, det är ju där vi befinner oss. Det är inte långt borta härifrån så finns en fabrik och då håller man på så här. Det är alltså koncentrationsläger inne mitt i den så kallade humana världskulturen. Man har verkligen trott att makt är rätt. Jag har fått makten, därför har jag också rätt. Men det är inte alltid samma. För att makten är ju ett ansvar för hur man använder makten. Och så är människan nu jordens herre. Men det är ju inte samma som att vi ska döda de andra. Och så vidare. Så det är lite, det blev ju så i första hand. Om man beskriver domedagen, en mycket avgörande aspekt av domedagen är alltså vår förhållande till djuren. Och han beskriver framtiden i den ideella föden att nutidens stora lantbruk övergår till trädgårdsbruk. De böljande spannmålsfälten kommer att bli blomstrande fruktparker, skriver han. Så vi kan ju tänka oss, det här kommer ju nerifrån nu. Vi vill äta hälsosamt och köpa ekologiskt och veganskt. Och sen så sprider det, så blir det mer och mer, då blir det politik. Då kommer man alltså uppifrån initiera forskning i detta på olika sätt. Och då är vi alltså, får vi ett skydd uppifrån. Det hänger ju alltid efter. Samhället hänger ju alltid efter. Det är övra på något sätt. Det tar tid.
Och då speglas den här utvecklingen som vi upplever i tarmsystemen från den här lejons tarmsystem till vård. Vi måste koka och stäcka. Vilket Martinus säger ja, alltså om vi inte hade hittat på att koka och stäcka hade vi nu varit vegetarer för länge sedan. Det var alltså bara vi liksom gick ut, där blev det stopp i verkligheten. Men vi lurade det lite och därför så fortsatte vi. Men det håller inte, vi får sjukdom upp av olika sort. Och tarmsystemet, alltså det här fyll och all det här extra vi stoppar in som egentligen inte ger så mycket näring, bröd som de säger. Människor äter för mycket bröd till exempel och så vidare. Det orsakar nu sjukdom. Det här fyller för mycket. Och så nämner han de här naturligt smala. Där man ser att man har liksom applicerat det här. Lungorna tar mer och mer, alltså det är ju redan idag dominerande. Det är många, många liter och kilo syra vi liksom tar in. Det är våldsamt många liter syra varje dag. Det är den primära näringen, det tänker vi inte på. Och det kommer alltså så småningom ta över. Vi övergår till att äta mer och mer frukt. Och då försvinner den här dödande delen därför frukten går levande in i vår system, vår universum belivar det direkt utan den här dödsprocessen på vägen. Och till slut lungorna. Så man ser hur det ena liksom långsamt går över i det andra. Men när vi så kommer till sjukdom så beskriver det inte det som går in i munnen som gör människan oren, men det som kommer ut ur munnen. Så nu har vi varit så fokuserat på allt detta, allt det vi kan göra någonting vet. Och slammet ute på marken är fyllt med gifter och rester av mediciner som hamnar via tårna och reningsand. Och kläderna som är fyllt med gifter från östen där man inte har regler för miljöregler på samma vis och så vidare och så vidare. Allt det här utifrån. Och så säger jag, det spelar inte så mycket, det är inte det som går in, det är det som går ut. Där har vi en ny nyckel. Där skolmedicinen, ja, den hanterar det, den kan registrera i den fysiska kroppen. Jag behöver inte prata så mycket om det, för det, vi vet det. Den är liksom uppbyggd på det, de här försök som man kan åter kan upprepa. Och med bara, den är inte inställd på tankar. Och allt det man inte kan mäta här nu och föra i bevis. Känslor, intelligens, minne, intuition, instinkt, allt detta som är osynligt spelar enligt Martinus den primära rollen. Så ska vi göra, de är lite på spåret skulle jag faktiskt säga. Alltså, det finns de här två teorier om att det är de här DNA, det är kroppen, vi har dispositioner, de styr, de skapar sjukdom, vi kan inte undvika det, vi blir offer. Det är bara att, okej, du hade den mamma, ja det var sön, du fick den dispositionen och nu händer detta. Vi offer, så det är klart, vi måste köpa alla de här produkterna och så vidare och så vidare och så vidare. Och så finns det en annan teori som forskare alltså också kommer på, att det är omgivningen som sätter igång i den här process om den här DNA utvecklar sig till det eller till det. Och det är materiella forskare som till exempel den här killen som är rätt så känd. Han skriver att generna de tillhänder kolla in de koden för utveckling. Den hjälper till att ta fram de byggstenar som behövs för utvecklingen. Det är många som tror att det är vetenskapen som på nästan ska erkänna Martinus och ska föra fram Martinus verk. Men det här det är ju nära så långt de kan komma inom den. Och när den här killen Han är ju redan börjat bli andlig forskare. Han kommer över den gränsen, han förstår att och med den här kunskapen kan han säkert skapa fantastiska nya lärosättningar utifrån detta. Jag vet inte mycket mer om honom, men jag hittar honom och man kan kolla själv där. Det är alltså Duke University han håller till. Så i sjukdomens verk så är det alltså orsaken som vi inte kan se, och därför beskriver Martinus det är det farliga stadiet. Det är där, nämligen vi inte ser vad som händer.
vi går till fest och så pressar de oss. Ah, ta nu lite välkomstring. Okej, då tar vi lite. Och det gör vi veckan efter och så vidare. Långsamt så får våra smaksorgan, de får en omprogrammering. De skulle aldrig själv ha tagit emot detta ämne om de var hälsosamma, naturliga. Då skulle de ha sagt direkt, det är gift, det är inte näring för mig. Vi omprogrammerar så vi mer och mer lär dem att tycka om saker vi i verkligheten inte har gått av. Så det är alltså det farliga. När det första blivit till symptom och sjukdom, då har det inte ägt rum i lång tid. Det är där att läkarna kan utifrån de fysiska verkningarna göra sin diagnos. Och det är många fall jag känner till i alla fall där folk nästan, de är igenom en lång process och så får de sin diagnos och det är nästan som om, ja det var det. För det är inte alltid man kan komma åt orsaken och ändra på sjukdomen. Så det är så mycket som man fokuserar på den här diagnos. Men man är lite förlamade därför de verkliga orsaker kan man inte riktigt komma åt. Och Martinus, han säger vi ska från sjukdom, sjukvård till hälsovård alltså. Därför att vi ska ju undvika det. Vi ska lära oss att bete oss enligt det livgivande princip. Han skriver alltså, vi har makten i vår egen hand. Det levande. Vi har viljan. Det är oss som magnetiserar atomerna i vår kropp. Och det är vår val av handlingar som skapar vårt öde. Vi har det i vår egen hand. Ja, det kommer fler texter därför jag hoppar lite. Ja, man skulle behöva 5 timmar till detta ämne. Det är ju ett underbart ämne faktiskt. Men alltså det här avgörande, de strukturer som är skapade, de skiljer sig från de icke-skapade eller de eviga strukturer genom att de inte kan existera eller fungera genom egen kraft. Det vill säga den materiella vetenskapen, de har satt 100% fokus på det som i verkligheten bara är fjärnkontrollerat av något osynligt. Okej, vad ska vi sätta in? Det är såklart i det som är orsaken. För dessa strukturer, de vi alltså kan se och känna, de får uteslutande sin rörelses- eller funktionskraft från de eviga strukturer som existerar vid egen kraft. Han nämner ett ställe, hur är det som håller hjärtat igång? Det är alltså någonting. Och då har de, säger Mattias, mycket effektiv medel till läkning i deras egen hand. Och det är jag som har skrivit detta och liksom försökt bara tänka rätt med förlåtelse och kärlek och komma i kontakt med den gudomliga sanning. Och handla efter vad som är det minsta onda. Men, tyvärr, så nämner Martinus också detta för det var ju väldigt intressant när de här tankar kom ut där som vi säger i ståkursen på 50-talet. Men det fanns en gräns någonstans. Därför att hela Martinus verkar ju till för att presentera den nya principen, den livgivande principen. Det är moral. Det är bara moral. Alla symboler handlar om den här övergång på ett sätt. Det är olika aspekter från det själviska till det livgivande princip. Moralen är kärnan. Och det var folk, de gick ut, de hoppade över, liksom intresserade sig för det. Kärnan, då, tills man har kärnan, då behöver man karman. Det är karman som öppnar sinnet, den spränger bort begränsningar och hjälpa ödmjukheten fram. Och det är den ödmjukhet som behövs för att kunna forska i detta. Och för att kunna kontrollera tanken så effektivt. Så beskriver han det där. Det finns alltså mirakel och så vidare. Och jag har sett mirakel. Jag är väldigt materialist. Född i en total materialistisk kultur. Alltså aldrig i köket. Det fanns inte i min verklighet och där jag var ung man så var en gång så hörde jag mig hila och åkte på kurs med honom. Det visste sig, han var väldigt inspirerad. Han kunde citera det gamla testamentet och det nya. Han var Apache-indian. Och samtidigt var han en fantastisk healare. Och jag var bara, alltså jag såg det framför mina ögon. Hur det där äkte rum. Det finns i de här slutna församlingarna av olika sort. När, enligt Martinus, att det kan alltså vara faktiskt i ett människas öde att det ska uppleva en sån
händelse. Ofta därför att de ska in i en ny inspirationskälla, så upplever de ett mirakel som öppnar dem för en ny tankesfär. Till måste exempel. De ju upprätthålla eller ändra attityd och livsstil för ja. Att inte förlora den här fina effekten. Ja. Och det är ju många som inte gör det. Och så hamnar de där igen. Ja, här har jag ett långt citat som jag inte har tid att läsa upp. Det finns i den här artikeln som heter Primitivitet och övertro. Som jag inte hittade. Det fanns inte här på svenska tyvärr. Jag ville ha skrivit det. Det fanns inte på nätet heller. Det skulle vara skönt om man hade på nätet. Man kunde... Så jag hittade inte det. Men där beskriver Martinus. Och där får jag säga, för det är inte bara den här. Det är flera. Han beskriver liksom det här vi kallar sjukdom. Att hela läkarvetenskapen kämpar med ett monster. Och varje gång de liksom lyckas få tag i ett huvud. Och det är det monster. Så kommer det fyra nya huvudet. Och hela den där... utveckling, det blir liksom fler sjukdomar i hospitalerna, sprider sig och det är något okänt. Det är nästan som en världskonspiration där på gång. Att det bara blir mer. Och han nämner det, det kan få tidig ålderdom och onaturliga förkalkningar, stenbildningar i organismen, för matsmältningsbesvär och så vidare och så vidare, förlamelse, svulster och så vidare och så vidare. Och så nämner han hela den där. Den materiella inställningen klarar inte av detta, men den styr alltså. Den hade alltså per definition på förhand uteslutit sig för att hitta monstret. Det osynliga monstret, det som är orsaken. Därför kunde den inte hitta monster och spika det i hjärtat som kallar monstret i, alltså i Lindgrens Bröderna Lejonhjärta. Men i framtidsriket så hoppar han ju ut. Där vet man om. Där har man upptäckt monstrets, dess hjärta, dess, den verkliga orsak till all det här elände. Inte bara till alla sjukdomar, men till all liden som överhuvudtaget finns. Det är nämligen jaget som belivar detta monster. Därför kan ingen annan människa bota på riktigt. Det är precis som du säger, Eva. De ska ju själv upptäcka och göra det de behöver göra. Matteus nämner inte alls Kristus kunde riktigt ta bort. Han kunde ju göra mirakelhealingar, men han kunde ju inte ändra deras begär, hunger och mättnad. Så om den fortfarande fanns kvar, om den inte hade förstått, aha, det är en illusion det här, när jag äter det så händer ju det. Det är så man upplöser ett onaturligt begär. Det är när man verkligen vetenskapligt förstår innan man ska göra någonting. Att det är detta jag faktiskt gör. Nu skapar jag ont i magen. Nu förstör jag min nattsömn. Nu förstör jag relationen till min granne. Alltså, nu blir jag orolig, rastlös och så vidare och så vidare. När man ser det framför sig så har man ju analyserat. Då är det inte på grund av lagen på sten som tidigare. De sa att vi ska inte göra så. Det är därför de säger att vi äter ingen svinkött. Eller griskött. Det är lagar. Och det var ju enkelt om det var så. Och det är därför man så brottas med detta. Men principen bakom, det är den man ska fram till. Så man kan applicera den. För det är inte bara gris som är liksom farlig att äta. Det är alla djur. Och grisen var ju symbol för den här fas vi ska äta med. Svinen. Den förlorade sonen. Det är liksom hela det här tillvaro fas. Ja. Så länge vi ger näring till monstret så växer det nya huvudet ut på detta och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, och så kommer tanken och han beskriver alltså tanken är orsaken. Den kan det är rena giften. Den underminerar livskraften. Nerv, blod och så vidare och så vidare och så vidare. De är nämligen beroende av den här psykiska kraft. Och på så vis så hamnar man alltså igen tillbaks i samma position. Det är kärleken neråt, hit, uppåt, överallt. Genom att följa det exempel Kristus har gett oss, att ge sitt liv för andra, att tjäna till gagn för helheten och att bringa sin livskraft och vilja i kontakt med Faderns vilja. Det är lagen. Och då beskrivs det alltså, tack vare den här analysen mikrokosmos, hur det kan betala sig. Hur kärleken samtidigt
ladda upp och ge oss kärlek tillbaks. Inte bara från vår nästa yta i mellankosmos, men direkt här och nu i det inre. Jag känner en människa, känner en fantastisk kvinna som i hela sitt liv, alltså verkligen, hon kände inte Martinus, men hon gör ju 10 gånger vad jag känner till folk att göra utifrån teoretisk kunskap överallt. Aldrig sjuk heller. Ta hand om människor överallt och liksom det bara lyckas och ha en sån inspiration av livsglädje. Och halva natten så ligger hon och läser intellektuella böcker och poesi och så är det musik. Man ser hur folk, de undrar, vad med denna Martinus? Han sover ju knappt alltså. Ja, men han hade de här livskraftbatterier. De var ju uppladdade. Så mycket kan de bli uppladdade när vi följer den livgivande princip. Då blir vi inte så trötta. Tröttheten är slitage på nervsystemet. Det är små kortslutningar. Det är små krockar och explosioner. Det är det som är trötthet upplevt från vårt håll. Så vi kommer alltså igen fram till de 2 principer. Att det är döda eller det är levande. Ingen kan tjäna 2 herrar. Antingen kommer han tjäna den ena och älska den andra. Eller att hålla fast för den ena och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mamman. Alltså materien. Så i Kristus bergspredikan så nämner han ju. Ni ska inte bry er så mycket om mat och dricka och leva. Eller förkläda sig på kroppen. Inte livet mer än födan och kroppen mer än kläderna. Se på himlens fåglar. Sök först hans rike, hans rättvisa, rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Och jag får nämna det som exempel. För alla de här analyser av vad vi tar in är ju helt avgörande. Det är ju klart vi ska lära oss detta. Men jag får också säga till exempel den här kvinnan som jag känner där. Har en helt ofattbar motståndskraft mot socker. Och utan att faktiskt sköta sin kropp har tid med detta. Så funkar det. Så det är som om att kärleken kan liksom kringgå. Den kan liksom kringgå vissa problem. Utan den har en så stark magnetiserande kraft alltså. Den upprätthåller saker som är i oordning av sig själv. Det är alltså det naturliga tankeklimat. Vi är redan där. När vi inte använder det, då blir det sjukdom. Och på så vis fick vi ett till exempel på uppfyllelsen av Kristus profeti om det som skulle komma. Alltså det var ju det här med att ja, det försvann där, men att han ska ta mitt och leda till hela sanningen. Ni kan inte ta det nu, sa Kristus som den hjälpare som ska komma. Ni kan inte ta det nu. De här analys som vi knappt fattar idag av mikrokosmos, det fanns ingen chans. Nu har vi fått det. Det är alltså liksom bekräftelsen, det är det som leder oss till hela sanningen och gör oss oberoende av texter, och böcker och lärare och präster och biskoper och professorer. Så där vi kommit hem, då är, som det står där på första sidan i Bibeln, gamla testamentet, där det riktas, vad är det som äger rum? Det är skapelsen av människan i Guds avbild som då tack vare att vi förstår det här kan göra det i vårt egen liv. Och jag kan läsa detta. Ensam detta att vara rik på lusten att tjäna sin nästa är det enda som kan vara det orubbliga livsfundament. Människan är bestämd till att skulle begära att älska sin nästa. Det är ett annat begär, va? Begära att älska sin nästa som sig själva. Därför vill alla begär för eller sedan komma till kort. Människan är skapad till att vara i Guds bild. Men Guds bild är inte att älska de döda sockarna på bekostnad av de levande varelserna. Det är däremot att vara till glädje och välsignelse för allt levande. Eva. Så tackar jag för mig.